ja. Han var fan ut med dig nu. Han var ut med dig. Han har inget att säga till. Han kör traktor. Han har värsta högen. Alltså det låter bra och allt sånt där. Som att glömt smörja. Han kunde ju bara köpa på det. Han har ingen problem att operera skopan. Det skulle vara så jävla roligt om något välte. Jag lyckas ju bara för det. Men ser du framdäcket på traktorn? Det var helt böjt. Det var lite tungt för honom.